Hej! Tim är här för att montera vildsvinsfällor. Idag tänkte vi visa hur man monterar ihop en multitrapp 30 kvadratare. Till min hjälp har jag min kollega Johan. Och 30 är ju rätt stor, så det underlättar om man är två när man monterar den. Det vi börjar med är att leta ut en bra plats. Och som vi har här har vi en liten dunge med en tät granskog bakom. Vi har en åkra runt den här dungen där vi vet att det är mycket vildsvinsskador. Vi tror att den här platsen är bra. Vi går upp och kollar. Det man ska tänka på när man ställer upp fällan, det är att vi ska försöka få in så mycket träd och buskar och det ska se naturligt ut inne i fällan. Så vi har kollat upp en plats här där vi har 4 träd som vi ska försöka stänga in i fällan då. Diametern på 30 kvadraten är 6,15. Så vi har kapat till ett snöre som är 6 meter lång och 15 centimeter. Där sektion 1 ska stå. Då drar vi helt enkelt det rakt över. Så vet vi att sektion 5 kommer hamna här. Och då ser vi att det här, då får vi in de här träden vi vill ha här. Så ja, vi kör på den här platsen. Som sagt, försök få det att se så naturligt ut som möjligt. Den ska gärna inte stå mitt ute på en öppen plats som till exempel mitt på åkern, utan det ska vara lite i skogskanten och se bra ut. Nu kör vi! Vi börjar med sektion 1 som är grindöppningen. Och då kan man ställa upp en grind så där, så har man den stående för sig själv. Och detaljerna skjuts i röret på nästa sektion. Vi har 1:an och vi kör 2:an och sen går vi nummer runt hela. Varje sektion har sitt egna nummer. Vi har ju 3 olika storlekar av multitrapp. Det är den här största, 30 kvadraten. Sen har vi den mellersta fällan som är på 14 kvadrat och 7,5 som är den minsta fällan. 30 kvadraten är ju tänkt att användas som en matstation och fälla. Så du låter den stå på samma plats under en längre tid och använder den som matstation genom att öppna upp grindarna och utsläppsluckan. Så vildsvinen kan gå rakt igenom fällan och käka där. Sen när du märker att de börjar bli lite mer trygga med fällan och du ser att du börjar få mer skador och det på dina marker, ja, men då ställer du om den till en skarpladdad fälla. Vi har en kund som har gjort på det här viset och han lyckades fånga över 100 vildsvin på 6 månader. Det enda han såg till, det var att det fanns mat i fällan och sen använde han en sms-stängning från oss. På det här sättet kan du effektivt få bort vildsvin som förstör på dina marker. Nu ser vi att vi fick fällan lite för stor än vad den är för att gå ihop riktigt. Då får vi helt enkelt hjälpas åt och dra ihop hela varven. Sådär. Då var underdelen satt. Så då ska vi sätta dit överdelen nu då. Och den har vi ligger här. Och varje överdel är märkt med nummer som hör till den underdelen. Så här har vi nummer 1. Och helt enkelt i de här då. Och här ser vi fördelen att inte sätta i den översta bulten först. Man kan liksom vinkla ut fällan lite mer och det blir lätt att få dit överdelarna. Sen kommer vi trycka in den, trycka dit bulten och skruva fast gångjärnet. Pantera vildsvinsfälla multitrapp är 8-kantig för att vildsvinen inte ska kunna göra sig illa på skarpa hörn. Fällan är cirka 120 cm hög i standardutförande, men kan fås med förhöjningen och då blir den cirka 175 cm hög. Den övre biten på fällan är vinklad inåt bara för att vildsvinen inte ska kunna klättra upp. Där känner de sig även tryggare då väggarna ger skydd mot sol, regn och vind.
En till stor fördel med dessa väggar är att vildsvinen inte ser ut. Det gör att vildsvinen blir mycket lugnare och det ser inte heller när man närmar sig fällan. Sådär, då satt den på plats. Har du fälla i standardutförande så är det bara att börja skruva fast gångjärnen och trycka i bultarna där nu. Men den här fällan ska ha förhöjning så vi kör på med den. Du kan köpa en platsbygg förhöjning till just din fälla när du beställer en ny fälla. Det går även att beställa en byggsats som du kan göra jobbet själv. Vi har även börjat göra färdiga förhöjningar som vi skickar till fällor som redan finns ute i mark. Vi har märkt att de passar i stort sett rakt av med bara en viss justeringsmån. Kolla mer på vår hemsida vad du ska kolla efter. Observera att det enbart är denna förhöjning som är godkänd att använda på våra vildsvinsfällor. Sådär, då sitter förhöjningen på sin plats. Det är samma med den. Den är uppmärkt med till exempel här är nummer 3. Den hör till nummer 3s överdel och nummer 3s underdel. Så nu ska vi skruva fast gångjärnen här och trycka dit bulten. Sen är vi klara. Då börjar jag sätta dit översta bulten så vi trycker upp fällan lite. Tryck fast så. Då ska vi vidare. Se till att gångjärnen hamnar på rätt sida så du inte behöver ta upp bulten igen. Och jag går efter och sätter dit gångjärnen. De sitter med en L6-mutter. Du kan använda en 10 mm nyckel eller för att underlätta en skruvdragare med hylsa. Om det är svårt att få i den ena så kan du lätta den andra låsmuttern lite grann för att kunna skjuta gångjärnet. Och så likadant upp på förhöjningen. Vi skickar alltid med muttrar så ni kan sätta fast de här bultarna om ni vill. Men det är inget måste. Men vill man så kan man skruva dit dem. Vi brukar alltid bara trycka ner dem. Det räcker gott och väl. Och när ni sätter igång järnen så ser ni till så att ni får en vinkel som stämmer bra överens. Både uppe och nere. Och är det så att vinkeln inte stämmer helt 100 då kan det vara att du behöver dra ut fällan eller trycka in fällan. Ja, när vi ändå är här så kan vi kolla på hur armen kommer sitta på förhöjningen. När ni köper en byggsats eller en färdig förhöjning av oss, då får ni med den här. Den är 10 cm längre än den som sitter på en standardfälla. Det är bara för att armen ska komma upp tillräckligt högt över förhöjningen. Sen borrar ni helt enkelt fast armen i brädan. 8 mm spår eller 9 mm. Och vi skickar med vagnsbult som ni bara sätter fast armen i. Så jag ska hämta den så kan vi kika lite ner. Här har vi armen då. Och har ni köpt en fälla med färdig förhöjning monterad, då har vi redan båda de här hålen åt er. Och då är det helt enkelt att ni ska bara sätta dit dem så här. M880 vagnsbult. Och precis som runt om så är det vagnsbulten inåt och muttern på utsidan. Då drar vi åt den här sen med en 13-nyckel eller en med hylsa. Vi skickar med plåtskruvar till förhöjningen. Och det är bara för att ni ska låsa fast förhöjningen i den befintliga fällan. Vi kör helt enkelt i plåtskruven
Det är 8 mm skalle på den. Och det är fördel med en mutterknackare då. Sådär, nu är den fastlåst. Så gör vi så på hela fällan runt om. Då vet vi att den inte kan lyftas. Då ska jag visa lite hur man gör med selektiva fångsten. Enligt nuvarande regler, när fällan är i bruk, så måste den översta brädan alltid sitta på. Då använder jag en insektsnyckel, storlek 8 och en 16 mm nyckel. Här har vi en låsning sitter. Som var gamla regler som sa att man alltid skulle ha en grind stängd när den var laddad. De reglerna är borttagna nu, men vi har valt att använda låsningen kvar för en säker fälla under transport. Så vi börjar med att ta bort låsningen. Och nu tar vi bort de 2 understa brädorna och låter den översta sitta kvar. Med den selektiva möjligheten anpassar du enkelt ingångshöjden själv. Vill du fånga mindre vildsvin, ja då har du kvar de nedersta brädorna. Annars tar du bort dem och använder den så mycket du får. Kom ihåg att hålla dig uppdaterad vad det gäller reglerna kring ingångshöjden. Så här ser fjädrarna ut på en 30 kvadratare. Fjädern sitter på utsidan, skillnad mot 14 och 7,5. Du spänner den helt enkelt genom att lägga till fjädern på grinden. Men sagt, nu ska vi ha den här för att de ska kunna gå in och ut ur fällan ostört. Så vi släpper fjädrarna. Nu är liksom grinden helt obelastad. Så vi ställer upp grinden, så lägger vi på öglan här så grinden håller sig öppen. En till sak att göra, det är att vi öppnar utsläppsluckan. Nu kan vildsvinen gå rakt igenom fällan, de ser ut på andra sidan och de blir liksom mer vana i fällan. Och som sagt, sen har vi en återkamera, vi ser när de går här inne och när vi märker att de kommer kontinuerligt och käkar och känner sig lite lugna, det är då vi ställer om den till fälla. Då lägger vi på bättre fjädrarna på grindarna och ställer upp ökpinnen och lägger upp mat runt den. Nu ska jag visa hur vi sätter på galgen till utsläppsluckan. Skjuter enkelt i den. Så. Nu kan vi dra upp luckan om vi skulle vilja släppa ut svin. Nu ska jag visa hur vi sätter dit snöret. Då tar vi bort låsningen på utsläppsluckan. Så tar vi fram snöret. Börjar med att föra den genom öglan. Så går vi ner till hålet på utsläppsluckan. Som är borrat med en 8 mm spår. Dra igenom snöret och knyt sedan en knut på utsidan. Det underlättar att sätta den på utsidan och inte insidan. För när du vill dra upp luckan så kan knuten fastna i överdelen. Och det vill vi inte. Då kan vi enkelt stå bakom fällan och dra upp utsläppsluckan. Okej, då har vi kommit fram till hur vi ska gilla upp fällan. Snöret brukar vi alltid vid leverans sätta fast här i öglan. Så vi börjar med att reda ut det. Då är det ju så att ett av snöret ska gå över till andra sidan. Och den långa delen av snöret ska vi upp till armen sen. Det vi börjar med, det är att ta snöret från den nedre upp till den övre öglan. Så drar vi igenom. Där. Sen letar vi rätt på den korta delen av snöret. Har vi där. Den långa ska som sagt bort till armen. Går vi ner med den på övre öglan.
och ner till den undre öglan. Och där knyter vi fast med en bra knut. Det här kan behövas justeras när du sätter upp grindarna sen för att få det spänt och bra. Så, då tar vi den långa delen av snöret. Så går vi över till armen. Den här armen är ut i ett standardutförande. Alltså att den använder en bökpinne och inte sms-stängning eller någonting annat. Så det sitter helt enkelt en ögla här på armen. Ner i öglan. Och så ner på den här svarta linspännaren. Gör vi en knut. Så. Och den här kan du justera sen för att spänna och inte spänna. Då ska vi ta en lämplig pinne. Johan har tällt till en fin pinne här. Vi rekommenderar att vi tar en pinne från miljön där fällan står. Det ska inte vara något konstgjort, utan vi kör en pinne från marken helt enkelt. Som jag av. Den kommer vi sitta så. Sen lägger ni fullt med mått runt pinnen. När grisarna sen bökar till pinnen, då faller armen och det kommer lösa ut grindarna. Sådär. Då har vi monterat ihop våran multitrapp 30 kvadratare. Med förhöjning och allting. Våra fällor kan ju även utrustas med sms-larm. Så du får ett sms när fällan slår igen. Vi kan utrusta den med sms-stängning. Så du själv styr när du stänger fällan. Det tillsammans med en live-åtelkamera som sänder live till dig när grisarna går in i fällan. Och så skickar du bara ett sms eller ringer till fällan. Det är helt överlägset. Vi vågar sticka ut hakan och säga att det är det bästa sättet att förvalta vildsvinen på. Vi kan även utrusta den med en grön lampa. Så när fällan slår igen så är det upplyst och klart när du kommer. Tack för att du kollade på det här klippet. På vår hemsida www.vildsvinsfalla.se hittar du ännu mer videos, bilder och information om fällorna. Där kan du även läsa ännu mer om våra tillbehör.